Vad hände 21-åriga Sargonia? På ett torg i Linköping upphör alla livstecken. Vi vet att det av allt att döma är troligt att gärningsmannen har haft en medhjälpare i samband med det här brottet. Det skulle bli århundradets polisreform, men är det i själva verket århundradets misslyckande? Rikspolischefen Dan Eliasson och inrikesminister Anders Ygeman är på väg till studion för att möta sina kritiker. Polischefen som fick höra att hon var död om hon offentligt kritiserade polisen. Och mordutredaren som fick hela sin avdelning sönderslagen. Och så har vi naturligtvis landets mest obotliga poliskritiker i studion. Då tror jag man har haft en annan uppklaring och definitivt en annan polisinsats. Ikväll tar vi grepp om krisen inom polisen. Hej och mycket varmt välkomna till veckans brott. Hej Leif! Hallå, hallå! Vad fin du är! Ja, det är Lucia idag. Ja. Ja, ja. Jo då, så jag har varit Lucia här. Jag såg någon mystisk debatt nämligen om att män kunde inte vara Lucier. I det här fallet handlar det om en liten gosse. Men jag har i Lucia-sammanhang fyllt samtliga roller. Ja, du har det. Ja, hela vägen. Jag har varit pepparkaksgubbe, tomte, julbock var jag under många år. Och så vidare. Mm. Ja. Ja. Även Lucia. Och du behöver ju faktiskt ingen sån här Lucia-krona för att sprida ljus och grejer. Nej, verkligen inte. Nej. Det är fler än jag som borde tänka på det. Ja, ja. Mm. Vi drar igång, va? Ja, vi gör det. Mm. Du retade upp en del poliser i förra veckans program. Mm. Ja. Det var nämligen så att Leif, han kritiserade hur polisen hanterar gängrelaterade mord i invandrartäta områden och menade att de skulle satsa mer resurser om en mordvåg drabbade centrala Göteborg till exempel. Eller Östermalm. Ja, eller Östermalm eller så. Och regionpolischefen Claes Friberg, ja, han surnade till, han håller inte med. Jag kan notera att det är andra gången som han kommer med den här typen av kritik. Och under den tid som har löpt emellan så har vi löst ett stort antal mord i gängmiljön i Göteborg. Och det har vi gjort genom att lägga ner enormt stora resurser för att klara ut dem. Utmaningen med att lösa morden i gängmiljö har ingenting att göra med vår inställning till att lägga resurser eller vara engagerade i de här frågorna. Utan det har med att göra att i gängmiljön så finns det en tystnadskultur där man inte vill medverka i våra förundersökningar. Men tyvärr så får vi ibland uppfattningar och åsikter från det jag kallar åskådarläktaren som inte berikar eller är konstruktiva för vår verksamhet utan bakåtsträvande och till och med riskerar att göra att vi tappar orättmätigt förtroendet hos allmänheten. Mm, ord och inga visor. Ja, verkligen. Jo. Nej, det var just en sån där som Friberg som jag var ute efter. Jag var första gången var det snart 2 år sedan. Det var i mars 2015. Och då, sen dess, under mellantiden, har jag noterat en märkbar uppryckning just i Göteborg. Och när du kritiserade dem förra gången? Ja, då har det plötsligt blivit lite fart på rulliansen. Man har klarat upp ett halvdussin av de här ärendena som jag pratar om. Och eftersom jag varken är snarstucken eller långsint så ser jag med glädje detta. Kvarstår den andra iakttagelsen att fortfarande 3 av 4 av de här morden i Göteborg är ouppklarade. Och det är mycket låg uppklaring även för spaningsmord. Mm. Men det kanske är så att just du och Claes Friberg, ni triggar igång varandra lite grann? Nej då, men situationen i Göteborg har varit otillfredsställande. Det beror på historiska beslut som har gjort att man har tappat kontakten med de här närområdena. Där de här brotten utspelas och sen så beror det på resursbrist i olika sammanhang. Och otillräcklig kontinuitet när man får såna här. Att de här ärendena är komplicerade och så vidare. Det finns ingen oenighet på den punkten. Mm. För det är de. De är mer komplicerade än det genomsnittliga spaningsmord. Men det är ju det där med att sitta på åskådarläktaren, va? Det är sånt där populistargument från vissa poliser. Till saken hör att jag har jobbat längre inom polisen än vad Claes Friberg har gjort.
Så om det är någon som sitter på läktaren av oss så är det han och inte jag. Mm. Och just det där med resurser i den nya polisorganisationen, det ska vi tala om en stund. För ikväll kommer vi ju fylla den här studion med gäster. Det blir spännande, men först så ska vi ta upp ett ouppklarat mord. Mordet på Sargonia Danka i Linköping. Det är nu 21 år sedan hon försvann. Och tiden går, men kanske är det en fördel i just det här fallet. Det är ju Trädgårdstorget i Linköping som aldrig ligger centralt i Linköping. Ja, det här torget, det är ju väldigt mycket människor som rör sig här. Det är, på lördagar är det handel här och sen bussarna kommer och går här och busshållsplats. Den här platsen är ytterst viktig i den här utredningen, för det här var den sista punkten, sista positionen som vi såg Sargonia Danka vid livet. Hon försvann den 13 november 1995 och det var ungefär den här väderleken vi har idag faktiskt. Och vittnet som då satt inne på McDonalds strax här borta såg alldeles tydligt att det här är Sargonia Danka och hon vandrar den här vägen över torget i riktning mot Nygatan. Den här dagen har Sargonia just varit och skrivit kontrakt på sin nya bostad. När hon nu går över Trädgårdstorget är hon på väg hem till sin före detta pojkvän. Det här var en känd person i Linköping, en krogägare som var betydligt äldre än Sargonia, hela 25 år äldre. De hade haft en relation, den hade avslutats och mycket tyder på att den här killen var väldigt, väldigt svartsjuk och tog väldigt, väldigt illa vid sig av att Sargonia hade inlett ett nytt förhållande. Det finns ju uppgifter som vi har samlat på oss i den här mordutredningen nu som pekar väldigt, väldigt mycket mot den här före detta pojkvännen som också satt anhållen misstänkt för det här brottet. För att säga en sak så ringer den här killen väldigt frekvent till Sargonia under kvällen innan försvinnandet, under hela natten. Men sen vid ungefär klockan 11 när Sargonia befinner sig förmodligen i hans lägenhet, då slutar de här samtalen och sen kom det inga mer samtal. Den misstänkte före detta pojkvännen tycks också ha gjort vissa medgivanden till en annan person som polisen förhört. Vi har fått genom vittnesuppgifter som säger att en kropp har blivit transporterad i säckar från en plats och vidare någonstans. Vi vet att gärningsmannen söker med ljus och lykta efter att få låna en bil. Vi vet också att gärningsmannen får låna en bil. Och det kanske viktigaste av allt, vi vet att gärningsmannen och den här bilen är sedd i centrala Linköping klockan 21.00 och då är gärningsmannen inte ensam i bilen. Det gör att vi vet att det av allt att döma är troligt att gärningsmannen har haft en medhjälpare i samband med det här brottet. När vi har tittat på en bil och undersökt en bil. Det var en Alfa Romeo, en röd. Det var inte en jättevanlig bil, men det fanns ett antal. Den röda Alfa Romeon har också blivit sedd på en annan plats, på en grusväg som leder ner till en sjö som heter Stora Mörken. Ja, vi hittar ju spår som tyder på att Sargonia har varit i bilen. Vilka slags spår? Det vill jag inte gå in på. Var det spår som, så att säga, hur ska jag uttrycka mig, man lämnar när man sitter i en bil eller var det andra slags spår? Det var andra slags spår. Då. Spår som man inte vanligen avsätter? Alltså. Ja, det stämmer. Sargonias före detta pojkvän satt en tid anhållen. Än idag finns inga andra misstänkta och pojkvännen är fortfarande den som utredningen har fokus på. Men trots de många indicierna och trots att polisen är ganska säker på sin sak har ingen av de åklagare som varit inkopplade kunnat väcka åtal. En försvårande omständighet är självfallet att polisen inte har hittat kroppen av Sargonia Danka. Vi har framförallt sökt efter Sargonia Dankas kropp i de södra delarna av Linköping runt Bästorp, Bjärka-Säby. Och orsaken till att vi framförallt har sökt där är att vi vet att gärningsmannen känner sig trygg i de platserna. Han har plockat mycket svamp där och så vidare. Ja, så det finns ju väldigt mycket sjöar och vattendrag runt om här i Linköping och det är ju svårt att kunna genomsöka alla dessa vattendrag eller sjöar på ett bra rationellt sätt så att säga och kunna säga att här finns verkligen ingenting i.
Tekniska spår efter Sargonia i den misstänktes lägenhet, telefonsamtal till Sargonia från den misstänkte som tar slut i samband med försvinnandet, vittnesuppgifter om den misstänktes förehavanden dagen för försvinnandet, spår efter Sargonia i en bil som den misstänkte disponerat dagen för försvinnandet, observationer av den bilen i och omkring Linköping dagen för försvinnandet. Och det här är bara några av de uppgifter som är kända utanför utredningen. Det är lätt att bli frustrerad. Hur kan allt det här inte räcka till att åtminstone behålla en misstänkt i förvar och pressa vidare med ytterligare utredningsåtgärder? Allt du beskriver är ju ganska många ytterst graverande omständigheter. Det är ingen tvekan om den saken. Jag har ju inte varit inblandad i handläggningen av det här. Jag kan inte referera mina kollegors beslut. Vår åklagare här har en otacksam uppgift. Vi har försökt få prata med någon som kan förklara varför det inte gått att arbeta vidare med det här fallet. Men det finns ingen åklagare som har fallet aktuellt längre. Så det finns helt enkelt ingen att direkt ställa till svars. Lite frustrerande, men naturligtvis ingenting jämfört med hur Sargonias familj känner. Som anhörig och inte uppklarat så finns väl bara en syn att se på det, tror jag. Personligen är man såklart jättebesviken. Förstår inte alls i ett land som Sverige att med all bevismaterial att man låter en sån människa gå fri. Det går över mitt förstånd. Jag tror olika varje sekund, varje minut, varje dag. Ibland tror jag att hon är någonstans. Ibland tror jag att hon, precis som tidningarna skriver, ibland tror jag att hon ligger någonstans bara. Jag ringde flera gånger på hennes gamla telefon i flera år. I alla fall ett år tills det... Varför hör jag telefonsvaren och sådana grejer? Tills numret försvann och så. Kunde man inte göra det längre så var det något annat man hoppades på. Det är det där med hoppet som är det bästa och det värsta man kan ha i sitt liv. På den här tiden så fanns det väl inga såna här liknande ärenden där man inte hade hittat en kropp som någon, då hade inte någon blivit fälld, va? Men idag har det ju varit några sådana ärenden där man har fällts utan att kropp har hittats. Och låt mig först klargöra att det finns ju ingenting i gällande processrättslig lagstiftning eller formalia juridiskt sett som gör att man inte kan döma en person för mord om man inte hittar en kropp. Det går alldeles utmärkt. Formellt sett. Men det infinner sig en hel del praktiska problem. För det första ska man kunna bevisa, och det är ju jag som åklagare som ska kunna bevisa allting. Jag ska kunna bevisa att det har skett ett brott, i det här fallet ett mord, och jag ska kunna bevisa vem som har varit delaktig. Gärningsmannen har gjort vissa medgivanden till personer som vi har intervjuat i den här förundersökningen som gör att vi vet att vi är på rätt spår. Det är omöjligt för mig att referera mina kollegors beslut. Men jag kan säga så mycket som att till skillnad från en del andra gamla ouppklarade brott så är det ju uppenbarligen så, det får man ju genom att ganska kort titta på fakta, det som finns i det här ärendet, så finns det ganska mycket. Och det är kanske så att det inte behövs så värst mycket till i påbjuden riktning, så att säga, ur ett åklagarperspektiv för att man skulle kunna nå framgång med det här ärendet. Så mycket kan jag säga. Min far har blivit jättesjuk på grund av det här. Min mor är jättesliten. Och jag tror att jag har blivit konstig. Faktiskt. Är inte det här ett sånt här fall, Leif, då du nästan instinktivt säger att mördaren och offret kände varandra? Ja, det är hennes då just avsågade, mer än dubbelt så gamle pojkvän, den här krögaren som har slagit ihjäl henne. Och det gör han med största sannolikhet hemma i sin egen lägenhet när hon dyker upp där för att prata om andra saker. Och det är måndagen den 13 november. Någon gång kring klockan 12 på dagen. Du menar att det här är polisiärt uppklarat, eller? Ja, det menar jag. Och
det är ingen tvekan om att han har gjort det där. I ett senare skede så får han hjälp av någon och lyckas låna en bil. Och då tar man kroppen från platsen och så dumpar man den. Och vart tror du? Ja, inom en radie på högst 5 mil. Och där har man ju tänkt rätt, varför man har ju då tittat på sådana ställen som man har personlig kännedom om. Mm. Det vet man erfarenhetsmässigt att det är ofta där man gör sånt här. Nej då, så den biten är nog klar. Jag har till och med en bestämd uppfattning om hur hon dödas. Man har börjat bråka om det som har hänt. Hon ska ju lämna honom eller har lämnat honom. Han har fått veta att hon har en ny pojkvän i ungefär samma ålder som hon själv. Han är arg och svartsjuk och så slår han till henne och då börjar hon skrika och då stryper han henne. Det är så det går till i 8 fall av 10 när sånt här händer. Mm. Det finns tunga indicier mot den här för detta pojkvännen. Det finns ju blod efter henne både i hans bostad och i bagageutrymmet på den här bilen som man har lånat. Va? Varför har man då inte lyckats åtala honom? Det är ju som åklagaren säger, att det blir ju knepigt. Va? Det där med kroppen som inte är något formellt, att de inte har hittat henne. Det är inget formellt hinder. Man har fört sådana åtal med framgång där man inte har haft någon kropp. Jag har varit inblandad i ett par av dem. Mm. Men det är naturligtvis ett aber, va? Att du inte har ett så att du kan styrka dödsorsaken. Va? Men då 95 så valde åklagaren att inte driva detta. Skulle de inte kunna göra det idag? Det här är långt ifrån omöjligt åtal, va? Och får man bara kompletteringar om saker som man har sagt till andra och sådär, då är man nog snart hemma. Och de här medhjälparna? Ja, åtminstone en. Ja. Och den personen, vad han gjort? Och han har hjälpt honom att bära naturligtvis i samband med att kroppen transporteras iväg från mordplatsen. Och för att sedan dumpas, det är tungt att bära en kropp. Alltså. Mm. Så att det, och sen han är med i den delen och det går naturligtvis att få tag i honom. För det brottet är väl preskriberat? Ja, det är preskriberat. Ja, det är brott mot griftefrid. Så den personen skulle han löper ingen juridisk risk. Möjligtvis så kan han ju löpa någon social risk när hans omgivning blir klar över vad han har hjälpt till med. Men i övrigt ingen risk. Mm. Men det skulle kunna gå att lösa det här mordet? Ja, det är klart. För mig är det här löst. Samtidigt är det inte så att jag är ute efter åklagaren. Jag är inte alls så blodtörstig som folk älskar att framställa mig som. För jag förstår hans problem. Ska han välja att åtala det här ärendet så ska han i stort sett vara övertygad om att han får en dom på det som hans åtal omfattar. Va? Mm. Och det här är ju ett mord. Va? Ett mord och ett efterföljande brott mot griftefrid. Mm. Men du som sitter där hemma, om du har uppgifter som kan hjälpa polisen att lösa det här 21 år gamla mordet, skriv då till oss veckansbrott@svt.se. Ja, hörni, frågan är om polisen just nu går igenom sin värsta kris någonsin. För samtidigt som gängkriminaliteten ökar så flyr allt fler poliser från yrket. Färre brott klaras upp, anmälningarna läggs på hög, allmänhetens förtroende för polisen sjunker. Och frågan är om de här problemen, hur mycket de hänger ihop med den nya organisationen. För du Leif, du får komma och berätta här, för det har ju... Polisen har ju stöpts om ganska rejält de senaste 100 åren. Ja. Så här såg det ut före 65. Ja, det är mer än 500 polismyndigheter. De är kommunala på den här tiden. Och sen kommer ju då förstatligandet. Fler än 500 polisdistrikt, ja, alltså? Just precis. Ja. Och då får man polisen fördelat på 21 län. Här, förstatligandet av polisen, 1965. Mm. Först var de väl några fler distrikt, men sen blev de 21. Ja, just det. Man var 25 tror jag från början. En för varje län. Men sen gjorde man en sån här länsreform och då minskade det ytterligare. Mm. Och sedan då från 2015 så har man ju delat in landet i 7 regioner. Ja. För att här var då de här länspolismästarna, de var självständiga. Ja. Från och med 2015 blev det centralstyrt kan man säga. Ja, precis. Beroende på att den centrala ledningen i Stockholm, Rikspolisstyrelsen, de var ganska så missnöjda med de där småpåvarna ute i länet. Va? Ja. Så man ville ha bättre ordning på dem. Och då lyckas man få upp både moderater och socialdemokrater i under 2 olika maktperioder som de har på den här vagnen. Att man ska bryta det här lokala inflytandet. Och sen ska man spara byråkrater på vägen genom att så att säga sammanföra dem till ett och samma ställe. Mm.
7 regioner finns det, men det styrs centralt. Och du har ju faktiskt en liten del i att man såg över den organisationen. Du gjorde en utredning efter mordet på 10-åriga Engla Höglund och såg hur problematiskt det kunde bli med de här självständiga länen. Ja, vars. När det gäller samarbete så just det ärendet hamnar mellan två stolar. Och det gör att den här Eklund som då borde ha gripits långt tidigare efter det första mordet år 2000. Han kommer att klara sig så pass länge så att han 8 år senare kan ta livet av Engla. Det var mycket olyckligt. Mm. Det berodde på att han bodde inte i Dalarna utan i Gävleborg. Och det påpekar jag naturligtvis. Men det sista jag hade i huvudet var att man skulle åstadkomma något sånt här istället. Okay. För det där bristande samarbetet hade gått att lösa mycket enklare. Mm. Men brister i själva samordningen, det var faktiskt en anledning till att politikerna ville förändra polisen. Och under 4 års tid så har den här nu mycket omdiskuterade nya polisorganisationen värkts fram. Så här har det gått till. I början av 2000-talet tillfördes polisen allt mer pengar och fler poliser. Men för politikerna stod en sak klar. Det blev inte mer effektivt. Det var inte bara jag som såg problem utan vi fick ju rapporter och det var mycket diskussion om att polisen var svårstyrd. Det gjorde också att det fanns problem att utnyttja personalen på ett bra sätt. Att kunna samla ihop resurser när så krävs. Det var inte kostnadseffektivt. Man uppfann hjulet på många olika ställen. Så det var det som sammantaget ledde fram till att vi blev överens i riksdagen över alla partigränser att det är dags att ändra polisens organisation. Även på fackligt håll var man medveten om problemen inom den egna kåren. Polisens situation 2010 var ju så att vi var hårt kritiserade för att vi, även om vi hade kommit upp till antalet närmare 20 000 poliser, inte var tillräckligt effektiva i vår brottsutredande arbete. Vi saknade tillräckligt med synbarhet, alltså att man ville se polisen ute på gator och torg mer. Vi var också svåra att nå. Tillgängligheten till polisen måste förbättras. Vi tillsatte ju en utredning som tittade på vad fanns det problem i den dåvarande organisationen. Och de pekade ju just på det här svårigheterna att arbeta över myndighetsgränserna. Ärenden fastnade eller det blev fel. Vi fick mycket kritik därför att man såg att Rikspolisstyrelsen inte kunde styra verksamheten. Därför att de självständiga myndigheterna behövde inte alltid följa det som gällde. Det råder bred enighet om att polisens splittrade organisation blivit en alltför svår skuta att styra. En parlamentarisk kommitté får i uppdrag att lokalisera problemen och hitta en lösning. Idag är polisen organiserad i 21 självständiga polismyndigheter som ofta jobbar på olika sätt utan samordning. Nu ska de enligt polisorganisationskommitténs förslag inom 3 år slås samman till en enda med en chef. Vi tror att det här förslaget har den fördelen att det både skapar förutsättningar för att bedriva ett bättre lokalt polisoperativt arbete men också ett mer kvalificerat polisutredningsarbete. Bollen skickas tillbaka till Beatrice Ask. Någon måste nu komma på hur förändringen ska genomföras och hur den nya polismyndigheten ska se ut. Och då valde jag och regeringen att göra det i form av en särskild genomförande kommitté. Vi gav ett uppdrag till en utredare och kommitté att dels i detaljer bestämma hur organisationen ska se ut men att också genomföra det. In på banan träder Thomas Rolén, kammarrättspresident i Stockholm men utan närmare erfarenheter av polisarbete. Han ska nu ta itu med en av de största myndighetsreformerna i svensk samhällshistoria. Jag tänkte att det här var ju ett oerhört spännande uppdrag. Det var ett stort uppdrag och jag insåg att det var ett svårt uppdrag. Och det är klart att man funderar lite grann om man ska gå i land med en sån här stor uppgift. Arbetet inleds 2013 och utredningen döps till Genomförandekommittén. Genomförandekommittén bestod ju av ett fåtal personer som ur vårt perspektiv inte hade detaljerad polisiär kompetens.
Rikspolisstyrelsen och dåvarande polisen skulle bistå oss. Där fanns det ju fullt av poliser och poliskunskap, så att det gällde då att vi i de här olika arbetsgrupperna, som sen blev flera hundra, hade ordentligt med poliskunskap, vilket vi också fick in. Men det började komma kritik. Traditionella poliskunskaper skulle samsas med moderna managementmetoder med rutor och linjer. Kombination med att man ville föra in ett annat management, en managementfilosofi, gjorde ju att det här blev väldigt, väldigt otydligt. Kommittén var inne i slutfasen av arbetet när facket plötsligen ville dra i bromsen. Under sista månaderna, eller sista kvartalet kanske, 2014, och vi skulle ju då vara klara till sista december, så kom Polisförbundet med en och annan avvikande mening. Men då var det, som jag såg det, eller som vi såg det också, för sent för att ändra sig. Man kunde liksom inte backa tillbaka nästan 2 års arbete bara någon månad innan hela reformen skulle vara klar. Vid den här tidpunkten får Sverige en ny regering och en ny inrikesminister som ska ansvara för polisen. Bland välkomstpresenterna ingår den nu nästan färdiga polisreformen. Jag hade ägnat huvuddelen av min tid åt trafikpolitik som ordförande i trafikutskottet. Och därmed var jag väl ungefär lika insatt om polisens omorganisation som allmänheten i stort. Det blir också en ny, förhoppningsfull rikspolischef. Det känns väldigt stort och hedrande och spännande att få vara med om den största förvaltningsreformen. En av dem i alla fall under de senaste 50 åren. Ny inrikesminister, ny rikspolischef och helt ny organisation. Allt är förberett för en bättre samordnad polis som arbetar närmare medborgarna. Och välkommen nu till alla våra gäster. Dan Eliasson, rikspolischef. För 2 år sedan så satt du här, nytillträdd och förväntansfull. Nu har 900 poliser som du basar över lämnat polisen. Allmänhetens förtroende har sjunkit. Hur känns det idag? Ja, det här har varit 2 år som har varit tyngre än jag kunde förutse. Samtidigt så känns det väldigt, väldigt skönt just nu att vi har gjort den här omorganisationen och att vi kan fokusera på kärnverksamheten de kommande åren. Det behövs, vi vill leverera bättre resultat till Sveriges befolkning. Men det har varit tyngre än vad du trodde? Ja, det har varit tyngre än jag trodde. Vad då för något? Nej, men en omorganisation som den här, den är väldigt stor. Den berör väldigt många människor. Det är många beroende, många frågeställningar som man inte förstår kommer att dyka upp. Och det har försvårat genomförandet. Vi har haft en löneskuld, en teknikskuld, en utbildningsskuld som inte var klar och tydlig när jag trädde till. Som jag har fått tillsammans med andra naturligtvis hantera. Och det där har tyngt oss. Och så har vi haft stor påfrestning av externa faktorer. Agneta Kumlin, välkommen du också. Du är chef över lokalpolisområdet som omfattar Sala och Fagersta. Du har varit polis sedan 1978. Du blev uppmärksammad i medierna då du fick höra av din chef när du hade kritiserat den här organisationen att har du pratat med media så är du död. Du trodde på den här polisreformen. Vad känner du idag? Ja, jag har hela tiden trott att det här skulle bli bra. För just det här att ha ett lokalpolisområde där man är ansvarig för allting. Det är liksom grunden för att man ska kunna ge bra till medborgarna. Sen har det hänt massvis med saker som inte är bra. Idag så är vi färre än någonsin. Vi har kommit längre ifrån medborgarna. Systemen fungerar inte, jag kan inte anställa folk, jag kan inte ens lönesätta mina egna folk, jag kan inte besluta om övertid. Listan är lång, så hur känns det? Ja, idag känns det tungt. Ja. Man har tappat kärnverksamheten. Bo Lundqvist, du är chef i Kalla Fall i Malmö. Du har varit mordutredare sedan 90-talet. Och vi får ju mycket larmrapporter just från Malmö att ni inte har resurser nog att utreda mord. Hur allvarligt är läget? Det är mycket allvarligt. Det är så allvarligt vi måste vara oroliga för de närmaste åren. Hur vi väljer nu kommer att bli helt avgörande för hur vår framtid kommer att se ut. Hur svensk framtid kommer att se ut. Så allvarligt är det. Hur menar du då? Vi håller på att så sakteliga tappa greppet om det uppdrag som polisen har, som de rättsvårdande myndigheterna har. Så allvarligt tycker jag att det är. Och vad beror det på? Det beror på en rad olika faktorer som ligger olika längder tillbaks i tiden. Den här pågående omorganisationen har bidragit till detta scenariot. Mm.
Leif, vi har ju som sagt hört väldigt många larmrapporter om att det är kris inom polisen. Hur allvarligt skulle du säga att det är? Är det till och med samhällsfarligt? Första gången jag satte min fot hos polisen och fick betalt för att göra det, det är slutet på 60-talet. Och jag vill nog påstå att så här allvarliga situationen aldrig varit sedan dess. Men det är värt att påpeka att det här är inte någonting som har hänt 2015, utan det är en process som har drivits ganska länge innan dess. Men det som hände 2015, det är att man tycks helt ha glömt bort det faktum att nästan all kriminalitet är lokal. Offer, gärningsmän, de bor på samma ställe. Det finns undantag från det. Åldringsbrott, databrott, sexbrott, speciellt sådana som riktar sig mot barn. De har en övergripande och rörlig karaktär. Så att man kan inte tänka sig en uteslutande lokal organisation, för man måste ha centrala enheter som kan täcka hela ytan. Men nu har det kantat över och kantat över kraftigt. Va? Mm. Så att det har fått den konsekvensen att goda delar av landets yta så finns det inga poliser. Och för goda andelar av landets medborgare så finns det heller inga poliser. Och det är lite trist eftersom de på sina skattsedlar betalar lika mycket till polisen som alla andra gör. Va? Mm. Anders Ygeman, du är inrikesminister. Du är högsta politiska ansvarig för polisen i Sverige. Vilket ansvar har du för att det gått så här långt? Jag har naturligtvis det yttersta ansvaret för hur polisverksamheten bedrivs som ansvarig för ordning, säkerhet och krisberedskap. Samtidigt så har ju politiken under ett antal år skjutit till en stor summa pengar till polisverksamheten. Vi satsar nu mer resurser på polisen än vi någonsin gjort tidigare. Och vi har fler anställda inom polisen än vi någonsin har haft tidigare. Och i år tror jag vi har ökat andelen civilanställda med i storleksordningen 600-700 personer. Och det är klart att vi också måste få resultat ut ur den här organisationen. Ja, och det har du inte sett än. Så borde du ha gjort någonting mer tidigare? Jag tror inte det är mer politisk klåfingrighet som behövs. Däremot så måste vi bryta den här trenden av fallande uppklarning. Vi måste förflytta poliser längre ut i verksamheten. Om vi tittar på det, för Agneta, som sagt, du är då chef över området Sala-Fagersta. Det är 56 000 invånare. Viktigaste tanken med nya organisationen var ju att polisen skulle ut närmare medborgarna. Mm. Hur många poliser har ni där? Första 2015 så var vi 93,5 anställda med civilanställda. I målbilden har tagits fram att vi ska vara 80 idag. Och den målbilden är tagen ur ingen grund alls, vill jag säga. Det pratade med dig om tidigare. Alltså man har för grundmaterial för att göra en bedömning. Vi är idag 78,5. Ni har blivit färre poliser? Vi har blivit färre poliser. Och vi har fått en kommun till. Så vi är 5 kommuner i mitt område. Det är 54% av Västmanlands yta. Och vi har blivit färre. Och ni är 78 som arbetar då? Ja. Och alla de är inte poliser heller? Nej. Utan det är civilanställda också. Men vad får det för konsekvenser? Det får ju, vi kan inte alltså prioritera, jobba efter den lokala problembilden som vi vill, för det räcker inte till. Och då räcker det till. Vad är det ni inte kan göra då? Ja, men alltså, vi kan inte förebygga brott, vi kan inte vara ute och ha de här kontakterna då vi får känningar att någonting är på gång. Och hela den här biten, vi kan inte bygga upp ett ärende så att det blir ett bra resultat. Mm. Utredningsverksamheten, det växer balanser, vi har över 600 ärenden i balans. Mm. Som inte är utredda? Och det är utredningsbara ärenden. Det är alltså inte sånt här som man har pratat om som bara kommer in. Utan det är... Tanken var ju att det skulle bli fler poliser närmare medborgarna. Hur är det möjligt att det har blivit färre? Ja, men det har blivit fler poliser närmare medborgarna på en del ställen i Sverige. Framförallt på de ställen som är mest brottsbelastade. Om du tittar i Botkyrk, om du tittar i Norra Järva, om du tittar i Södertälje, Storgöteborg och så vidare, så ser du att lokalpolisområdena som Agneta pratar om, de har blivit starkare. Men i Sala och Fagersta, där behövs det inte lika många. Jo, det kommer att behövas mer. Jag håller helt med Agneta att vi behöver bli fler där också. Och det är liksom fokus de kommande åren just nu. Vi har lyckats, jag tror det var Leif som sa det, eller nej, det var med Anders som sa det, att vi har blivit starkare när det gäller det nationella på en del lokalpolisområden, men det återstår arbete nu 17-18 för att förflytta mer resurser till lokalpolisområden. För Leif, det var ju chefer då, man skulle ta bort chefslager och få ut de här personerna i verksamheten istället. Ja, just det. Men då missade man det där
som blir mycket tydligt att viss typ av administration går inte att ta bort från den lokala nivån. Mm. Det kan inte ersättas med ett telefonsamtal till någon som sitter i Stockholm och ska hantera 10 sådana här områden kanske. Och erfarenheten visar då att det försvinner inga byråkrater på vägen. Däremot så anrikar man ju de som jobbar på fältet till just storstadsregionerna. Mm. Om vi tar det här exemplet med 78 poliser i det här området. Så. Anställda? Ja, 78 anställda. Och sen är det ett antal som hela tiden inte är på jobbet av de där vanliga skälen. Men vore det fördelat likformigt enligt folkmängd så skulle de ju vara 200. Varav 150 poliser och 50 civilanställda. Mm. Du tycker att det är för toppstyrt också? Ja, absolut. Man har inget beslut på någonting och man vet inte vad man ska lyfta sina frågor. Så ser det ut idag. Vad är det du inte kan bestämma om då? Ja, men jag kan inte bestämma ens övertid fast utifrån en verksamhetsansvar. Jag kan inte sätta lön på dem som jag anställer. Jag kan inte bestämma vilka jag ska anställa. Till exempel, vi har ingen vaktmästare. Ska jag anställa en vaktmästare får jag byta den mot en polis. Så polisen får åka ut med sopor innan de åker ut på uppdrag ungefär. Så ser det ut. Alltså, man har inte gjort grunden. Man har inte gjort grunden vad en polisstation behöver. Mm. För den är ganska enkel att göra. Egentligen. Polis får köra sopor. Ja, men det är ju inte meningen, naturligtvis, det förstår alla. Men vi ska se till att 17-18, då är det fokus på de lokalpolisområdena som ännu inte har förstärkts. Men vi behöver bli fler där. Nöjer du med beskedet från Daniel? Nej, men alltså 17-18, det är lång tid, för vi har kris nu. Och det är ju därför jag en gång i tiden går ut i pressen, för att jag är orolig över situationen. För du sa det här med i Fagersta, 22 000 invånare ungefär, har mera våldsbrott än vad Enköping-Bålsta har, som är 74 000 invånare. Så att det är inte för att det är en liten ort så behöver det inte... Och våldsbrotten har man inte tagit hänsyn till, anser jag. Det är kris nu. Ja, men jag håller med om att det är, som vi säger, vi använder ordet ett allvarligt läge. Men ta till exempel nästa år. Vi kommer att göra slut på över 1 miljard kronor mer 2017 jämfört med 2016. Och vänta, får jag bara säga att det är färdigt. Vi har anställt närmare 1000 civilanställda till runt om i landet för att förstärka organisationen. Poliser finns inte på hyllan att köpa, utan de måste ju utbildas. Så någonstans så ska det här kunna ge positiva effekter. Sen är det så här att på regional nivå så har man en ganska stor egen beslutanderätt för att kunna anpassa verksamheten till de lokala förhållandena. Vad behövs resurserna bäst? Det gör inte jag, utan det gör man på regional nivå. Men Anders Ygeman, riksdagen har ju godkänt den här organisationen då. När du hör hur det fungerar, skulle inte regeringen kunna gå in och föreslå då att de här lokalpolisområdescheferna får mer makt och inflytande bestämma hur verksamheten ska fungera just där de verkar? Det är polisen som äger sin organisation nu. Nu har man gjort den här polisområdesorganisationen. Jag ska inte på politisk nivå säga vilket lokalpolisområde som ska ha fler eller färre poliser. Hur maktfördelningen ska se ut inom polisen. Jag tror att ett fel faktiskt i polisområdesorganisationen som blev, det var att man inte tydliggjorde vad som skulle bli enhetligt och likformigt, och vad som skulle anpassas för den lokala problembilden. Mm. De här signalerna har gått ut samtidigt, och det är lätt att lite för mycket kanske har blivit enhetligt och likformigt, och för lite har utgått från den lokala problembilden. Huvuduppgiften nu blir dels att flytta och se till att få fler poliser ut i den lokala verksamheten, och också att mer får utgå från den lokala problembilden. Mm. Bo Lundqvist, du jobbar då med mordutredningar i Malmö. Region Syd, ja. Och hur har er verksamhet påverkas av den nya organisationen? Vi har ju tappat erfaret folk. Där har man ju låtit väldigt erfaret folk försvinna ut i annan verksamhet som borde ha resurssatts efter man tog fokus och resurssatte hanteringen av det dödliga våldet. Det sammanföll med att man på något sätt bestämde sig för att slå sönder de länskriminalavdelningar som fanns, inte bara i syd utan överhuvudtaget, som då hade ansvar för organiserad brottslighet och de allra grövsta brotten. Det var en grupp mordutredare som jobbade tillsammans med alla spaningsmord. Då. Alla spaningsmord. Mm. Men man har också löst lite olika i syd, i Malmö och i Stockholm, Göteborg. Ja, det är också märkligt. Va? Man har kommit fram till ett beslut, ett så kallat 14 maj-beslut, och saker och ting ska se ut. Och det tolkar man olika.
Västerstockholm tolkar det på ett sätt. De har behållit resurser på regional nivå och är framgångsrika i det. I syd har man gjort en tolkning att man inte ska ha det, utan alla resurser kring det dödliga våldet ska ligga på polisområdesnivå. Och det har gjort att erfarenhet har försvunnit, kraft i att faktiskt lösa de här brotten har gått för tapp. Mordutredare har hoppat av då alltså? Mordutredare har sökt sig till andra tjänster, eller så har de blivit så urvattnade att där de befinner sig just nu, där kan de inte göra riktig kraft och nytta. Och vad är poängen med att ha det då i en samlad regional grupp? Att du samlar den kunskap och erfarenhet, för det som faktiskt finns och som behövs. Och det är den stora skillnaden i de här utredningarna. En uthållighet med kompetenspersonal leder till framgång. Borde man återupprätta den? Jag tycker det är en fråga för Region Syd att överväga, för att de vet bäst där nere vilka organisatoriska förutsättningar som behöver gälla. Nej, men det är ju de som måste fatta besluten. Ni sitter här vi sitter här och diskuterar, borde inte rådigheten förflyttas längre ut i organisationen? Då är det väl knappast som så att en sån som jag eller en ledningsgrupp ska tala om hur ni ska organisera arbetet på bästa sätt. På områdesnivå definitivt måste det finnas förmåga. Och sen är det inte uteslutet att man ska överväga och försöka skaffa sig en regional nivå som man har gjort i Stockholm, eller som man har upprätthållit i Stockholm och Göteborg. Men jag tycker det är ett besked alltså till regionpolischefen? Nej, det är inte. Jag ger inga besked genom tv, men de disponerar frågan tillsammans med Bosse och andra där nere. Jag tror ju det när jag säger det. I den delen var jag också positiv inställd till den här omorganisationen. Att man skulle ha en starkare centralmakt. Att någon kunde hålla i de 21 tidigare herrar och damerna som bestämde. Men det ser vi ju inte. Va? Mm. Leif, det är ju så att man har prioriterat ner misshandelsfall, hot, stölder, inbrott nu i Region Syd. Ja, mord. Ja, och ändå räcker inte utredarna till att utreda mord. Det är mycket trist. Vad krävs då? Vad kan de här herrarna göra då för att lösa det? Ja, de kan göra åtskilligt med att peka finger på andra eller på varandra. Och i ett läge så måste man nog peka med hela handen mot just den som det närmaste avser. Och så säga så här, att nu blir det på det här viset uppfattat. Då. Och det här är mycket allvarliga problem. Kommer detta att bli bättre under den här ständigt framskjutna karenstid? Nej, självklart inte. Va? Det kommer att bli sämre och sämre hela tiden till man inser det faktum att den här konstruktionen innehåller allvarliga fel redan från början. Beroende på att personer som fick vara arkitekter bakom det här bygget, de gjorde ett luftslott i kraft av att de helt saknade insikt i vad polisarbete handlar om. Va? Och var de arbetsuppgifterna finns någonstans. Men menar du att det är Dan Eliasson här nu då som ska peka med hela handen och berätta hur mycket resurser som ska skickas? För det som ledde till att Eliasson sitter där han sitter, och jag avundas honom inte, det var en ganska enig enig riksdag. Va? Så att möjligtvis borde de börja med att rannsaka sig själva. Det är Anders Ygeman alltså. Du ska leverera lite mer resurser här till Malmö för att man ska lösa den här situationen? Ja, vi måste leverera mer resurser. Vi har tillskjutit 3 miljarder kronor till polis och säkerhetspolis. Men det räcker ju inte, för det tillfördes ett antal miljarder under ett antal år samtidigt som utredningsresultaten föll. Vi måste ju faktiskt också bli bättre på att utnyttja de resurser vi använder till polisen. Det var ju därför en enig riksdag, som Leif sa, ställde sig bakom den här polisreformen. Det var därför en enig polisledning och polisfack ställde sig bakom det här. Nu måste vi se till att få ut de här effekterna som vi skulle få. Polisen jobbar inte effektivt helt enkelt. Uppenbarligen finns det en del saker att förbättra i polisens effektivitet. Annars hade vi nog inte suttit och haft det här samtalet idag. Men jag tycker också att vi kan se att det har blivit... Vi har inte lyckats få ut tillräckligt mycket resurser ut i verksamheten av omorganisationen. Det var ju ett av syftena med det. Hörrni, vi ska gå vidare. En kritik som framförts är att nya organisationen har slagit sönder fungerande arbetslag och specialistgrupper. Särskilt narkotikaspaningen har drabbats av det här. Och gatulagningsgruppen i Gävle har lagts ner trots mycket goda resultat. Och vi har träffat Anders Wik. Han har jobbat som narkotikapolis i 8 år, men nu har han slutat. I och med att den här nya organisationen så blev det mer uttalat att vi inte skulle finnas. Det skulle mer läggas ut på allmän poliser. Och då kände jag att det håller inte längre. Jag kan inte gå och hoppas, utan jag måste göra någonting åt situationen.
Jag hade ju två kollegor fram till i år. Och när de valde att byta från polisiär verksamhet utanför, då kände jag att jag måste också ta tag i min situation. Så dina kollegor, de hoppade av polisen? De hoppade av. Och vad gör du nu? Just nu så är jag förundersökningsledare, kombinationstjänst med stationsbefäl. Men du vill inte visa ditt ansikte, varför inte? Jag är väl kanske en obotlig optimist när det gäller narkotikarbetet. Jag kanske står fortfarande och hoppas att det någon gång framöver ska bildas en till grupp eller på något sätt arbetas emot det på ett bättre och ett mer organiserat sätt än det har varit tidigare. Men måste det finnas en specialiserad grupp i det här? Kan inte vanliga uniformerade poliser sköta det? Narkotikarbetet är ett komplext arbete och det krävs att det är drivna personer med intresse för det de håller på med och som hela tiden utvecklas med det man gör. Man måste nog nästan, kan man säga, vara lite speciell när man jobbar mot det. Vi har ju stort kontaktnät i samhället och det rör ju inte bara i missbruksmiljön utan det är även gentemot föräldrar, inom socialtjänster och i andra grupper i samhället som vi har goda kontakter och väl inarbetade vägar att gå när vi ska försöka hjälpa folk. Är det så att missbruket ökar, då riskerar ju även dödsfallen att öka. Och sen har vi ju det här följdbrotten som sker av ett missbruk. Stölder, hälerier, tillgrepp av bilar, stölder av cyklar, personrån, grova vapenbrott, våldsbrott överlag riskerar att öka naturligtvis. Jag känner en stor hopplöshet. När man har brunnit för någonting så länge och det är egentligen allt man har jobbat för bara rinner ut i sanden, då det är ingen rolig känsla. Anders Ygeman, för riksdagen har ju, stiftar ju stränga lagar mot narkotikabrott, men samtidigt har ni då godkänt en organisation som tillåter att polisen då lägger ner specialiserade narkotikagrupper, ska lägga ut det på andra poliser som ska göra, ja, har massor med mängder med olika uppdrag. Alltså, hur kunde ni göra det? Jag tror grunden var att man ville ha en organisation som var mer flexibel utifrån hur det såg ut i det lokala området, den lokala problembilden. Och det kanske någon gång till och med behöver göra att du får specialiserade narkotikagrupper också. För det som ska avgöra är ju brottsligheten i det lokala polisområdet. Men vad tycker du nu när du hör hur kritiken är? Alltså, en del av den här kritiken kommer ju från att människor är otroligt besjälade i sina arbetsuppgifter och bara vill jobba med de arbetsuppgifterna och blir arga när de får jobba lite bredare. Det kanske man faktiskt kan ta. Är det inte viktigt att poliser just är besjälade? Och just absolut, kanske när det handlar om narkotikabekämpning. Vi har haft väldigt många olika arbetsgrupper som har varit väldigt specialiserade inom sina områden. En del av dem ska vi säkert ha kvar. Andra är det kanske också bra att man övergår till lite bredare, utgår från den lokala problembilden. Men jag vill säga det, vi ska ju inte bestämma hur en lokalpolisområde, oavsett om det är Stockholm eller Sala, organiserar sig i riksdagen. Det är något som polisen ska göra. Vad säger du, Leif, om de här specialgrupperna? Är det gnälliga poliser som bara inte vill förändra sitt arbetssätt? Ja, en och annan finns det säkert, men det är ju så att, och det är ovedersägligt att vissa, ska man kunna få något grepp om viss typ av brottslighet så krävs det mycket stort mått av specialiserad kunskap. Va? Och mordutredare, det är inte någonting som man öppnar upp för allmänhetens fria åkning. Inte narkotikaspaning heller, va? Men det får man laga efter lägenhet och från fall till fall. Va? Mm. Naturligtvis finns det alltid behov av flexibilitet. Men som vi just hörde här, att vilka är det som lägger grunden till de där åtgärderna som kräver det där samlade greppet? Jo, det är väldigt ofta de här som är specialiserade på ett visst område. De ger det sakliga underlaget och sen så trycker man till. Så att det är väldigt olyckligt detta. Så i en konkret mening är det nog bland de sämsta politiska beslut som har fattats på senare år. Och det är med viss sorg som jag konstaterat då att det var ett enigt politiskt beslut, vilket det nästan aldrig annars är. Va? Mm. Det är mycket sorgsamt. Oppositionspartierna föreslår allt från 2 000 till 7 000 nya poliser. Hur många nya poliser vill du ha?
Vi jobbar utifrån hypotesen att vi ska bli 1500 mer poliser fram till 2020. Vi har gjort intagningar på Polishögskolan för att nå det målet, fast vi fortfarande inte har fått tillräckligt med pengar från regering och riksdag för det. Men vi känner att vi, som Agneta och Bosse säger här, vi är så pressade. Sveriges befolkning ökar, brottsligheten utvecklas. Vi måste vända det här. Men det räcker med 1500 till? Vi börjar med 1500 till 2020 plus lite mer än 1000 anställda. För det tar tid och kraft att utbilda och ta emot poliser också. Mm. Jag utesluter inte att det behövs ännu fler efter det. Samtidigt så vet vi då att 909 poliser har lämnat yrket bara i år. Man har inte lyckats tillsätta alla platser på Polishögskolan nu i vår. Hur viktig är till exempel lönen för att locka fler till det här yrket? Ja, givetvis är lönen viktig, för då skulle vi kunna få tillbaka poliser som idag har slutat. Det är en sak. Men det är ju inte bara det, utan det är ju mandatet att få jobba utifrån det man vill ha. Att man får ha sitt engagemang. Och för det, nu säger man åt poliser att sänka ambitionsnivån. Det är förödande. Det är förödande. Men det har de stått på medarbetardagar och sagt, ni har för hög ambitionsnivå. Varför är det så förödande? Ja, men alltså, vi driver ju verksamheten tack vare engagemang hos våra medarbetare. Det är det som räddar polisen just nu. Mm. Att det finns poliser. Känner du igen det där? Ja, exakt. Alltså jag har faktiskt gått ifrån ett samtal med mamman till ett mordoffer. Rakt in i ett möte där jag får höra att du måste sänka ambitionsnivån. Mm. Det vill jag aldrig någonsin vara med om igen. Aldrig någonsin. Ska det vara så? Nej. Absolut inte. Absolut, på de grova brotten så ska vi finnas där. Vi ska finnas på andra brott också, men särskilt på de grova brotten. Och det som jag säger, vi måste bli fler. Det är bara att titta med enkel matematik hur Sveriges befolkning ser ut. Titta hur brottsutvecklingen ser ut. Vi behöver bli fler, vi behöver hjälp av riksdag och regering. Mm. Och det är viktigt. Anders Ygeman, du har sagt att du vill se en vändning före nyår. Mm. Hur bedömer du läget nu? Jag vill vänta med det till efter nyår, men vi måste få ut fler poliser i lokalområdena, i de mest utsatta områdena. Vi måste börja se vändningar när det gäller brottsutredningar. Vi har rätt att ställa höga krav. Det måste du se nu alltså? Ja, vi har haft 2 år av omorganisation i polisen. Vi har inte råd att vänta ett antal år till på att organisationen ska sätta så att resultaten ska börja komma. Och vad händer om du inte ser den här vän? Då måste vi vidta kraftfulla åtgärder. Vad då för åtgärder? Det tänker inte jag. Jag tänker inte ta ut ett misslyckande i förskott. Utan när vi har satt oss ner och tittat på resultatutvecklingen, då kommer jag återkomma till vad som behöver göras. Kommer du kunna leva upp till det här? Jo, men i många avseenden, ja. Ser du någon vändning? Det är bara 3 veckor kvar. Jo, jag ser vändningar. Som sagt, ett stort antal lokalpolisområden har mer resurser än tidigare. Alla de som har särskilt utsatta områden är bättre utrustade resursmässigt än idag. På flera polisområden runt om i Sverige så har den negativa trenden när det gäller utredningsverksamheten vänt. Jag kan rabbla upp ett antal län där det ser bättre ut än tidigare. Sen har vi vårt stora problem. Det är storstadsregionerna. Och där har den här gängbrottsligheten, dödliga skjutningarna, ätit upp väldigt mycket resurs. Och det kommer att ta ett tag in i 2017 innan vi ser att de negativa tendenserna bryts. Dan Eliasson, han har ju 4 år kvar av sitt förordnande här. Tror du att det är han som kan leda polisen mot en framgång? Nej, det tror jag inte, Dan. Alltså, det tror jag inte av den anledningen att du har, som jag upplever det, sålt dig till en organisationsideologi som ni försöker tvinga in i den polisiära verksamheten. Den passar inte. Och vad är svaret? Hjälp mig då att tala om vad är den andra ideologin? Det är att utgå från det faktiska behovet. 1967 så är det en utvärdering för statligandet 1965. Vad tror du att man i 18 tätt maskinskrivna sidor skriver om det? Exakt samma sak vad vi här sitter och diskuterar 50 år senare. Och idag, renodla, nej, men lyssna. Ja. Du måste renodla, eller vi måste, och Anders för den delen också, renodla vad det är polisens uppgift. Så att vi kan skala av allt det vi sysslar med. Absolut. Som inte, ja, men du säger absolut, det blir ju inte så. Jo, men renodla, det är väl en sak. På 50 år. Men hur ser inte, om du jämför 67 och 65, om du jämför hur brottsligheten ser ut,
Det dödliga gängvåldet, internationaliseringen, internet, det kräver en annan organisationsstruktur än vad du hade på den tiden. Däremot så är jag fullständigt överens med dig att mycket mer kraft, rådighet till Agneta och hennes kollegor som chefer för lokalpolisområdena. Och sen en väldigt tydlig och bra och öppen diskussion om hur balansen mellan det regionala området och lokalpolisområdet, resursfördelning och mandat. Och där ska alla som är med i organisationen verkligen vara med och diskutera så vi landar så bra som möjligt. Så vi inte behöver sitta så här efteråt och säga vi fick inte fram våra argument. Sammanfattningsvis då, vi har pratat om polisorganisationen här. Är det den som är helt fel som idé eller är det bara själva övergången, alltså att få den att fungera som har varit problemet? Ett kort svar, vad säger ni? Det är idén som är fel. Det är kejsarens nya kläder. Jag trodde på organisationen i stort från början, men man har hanterat den fel helt och hållet. Både och. Alltså arkitekten har gjort en felaktig ritning. Det är den stora förklaringen. Det andra är att det också tar en kolossal massa resurser. Mm. Själva omorganisationen i nuläget, det lägger sten på bördan. Vad säger ni? Jag tycker Leifs analys är att själva omorganisationen har lagt väldigt mycket sten på bördan. Jag tror fortfarande att det här är rätt väg att vandra. Men balansen mellan, som vi har varit inne på, balansen mellan det nationella, det centrala kontra det lokala måste skiftas tydligt i favör till lokalpolisområdena. Agneta och hennes kollegor måste få större rådighet, mer resurser och större rådighet över sin egen situation. Och det som är fokus 17-18. Ja, fler poliser utom den lokala verksamheten. Du tror på det? Fokusera på, och faktiskt på brottsligheten snarare än på organisationsformen. Finns det saker i organisationen som har blivit fel, då ska de naturligtvis rättas till. Det finns inget egenvärde i att ha den perfekta omorganisationen. Det egenvärde finns i att bekämpa brottslighet och lösa brott. Mm. Tack så mycket allihopa för att ni kom hit. Tack så mycket. Och då ska det handla om något helt annat. Kossor och brott, det är ju en kombination som Leif brukar gilla. Titta på det här. Tala om oprovocerat våld där. Ja, verkligen. Det är Pakistan. Ja. Du, vi har faktiskt fått en fråga från folk, flera som har hört av sig och frågar just om djur och brott. Och frågan är, finns det länder i världen där man kan åtala djur för exempelvis ett sånt här överfall som vi såg? Nej, i vart fall inte i västvärlden. För att ansvaret det hamnar då hos den ägaren av djuren, den ansvariga. En kamphund som går till attack och så här. Då kan man ta ut det den vägen, ja. Ja, inte i västvärlden finns ingen, så vitt jag vet, lagstiftning som medger åtal mot djur och så vidare. Utan, men i historien har det funnits? I historien har det funnits. Så att, där åtalades det djur långt in på 1500-talet. Aha. Och de hade försvarsadvokater och så vidare. Och det fanns även i Europa. Det är lite marginellt och historiskt. Idag är det inte så. Och vad var det för djur man åtalade då? Ja, på 1500-talet så hade man en känd process, jag tror det var i Frankrike. Där man åtalade ett antal råttor. Aha. Som hade ställt till det. Och de försvarades framgångsrikt av en mycket framstående advokat vid den tiden. Och har du några frågor till Leif, skicka dem till oss då, veckansbrott@svt.se. Och vi är ju tillbaka om en vecka, då är det bara några dagar före jul och ja, då ska du väl tipsa om lite hårda klappar. Andra. Ja, jag tänkte det faktiskt, lite sådana där med bokstäver och ord. Ja. Du har många sådana goda tips. Ja, det har jag. Mm. Så det får ni inte missa, vi ses om en vecka. Hej så länge. Leif GW och Camilla finns även på SVT Play tillsammans med några av de bästa brottsdokumentärerna under samlingsnamnet True Crime.